Så. Putta, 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 putta. Skål får inte vara i snön. Nej, men putta ändå. Stäng! Ida, stäng. Nej, stäng. Ja just det, vi fryser. Jag tycker det är skönt här. Putta då. Nej, inte putta Ida! Nej, kom igen, lugnt och försiktigt. Eller du måste nog hjälpa till. Nej, det behöver du inte. Så har vi händer. Så lutar du bakåt. Putta, putta! Nej, men du måste stå så. Så måste jag mena. Nej. Ja, men du måste så. Hej, Ellen. Putta ner. Hoppa på den! Eller? Ja, vad håller du? Hej, Ellen. Vänta, lyssna. Nej! Filma inte. Nej, sätt ner nu! Jag kommer passa dig på Håll i här. Nej, nu sätter jag igång. Jag får inte så foten för att jag är så blöt. Här också. Den är iskold. Hallå, du kan spela foten nu för att den är... Ja! Vart min? Men... Vi drar. Okej, 1, 2, 3. Vad är det med din telefon?